Jag trivs bäst på öppen anstalt. I illusionen vill jag bo. Det här är mitt landskap, vårat landskap. Mitt landskap har medvetet feta atleter skapat. Mitt lands ledarskap har skapat ett skadat syster- och broderskap. Allt omkring oss är det gemensamma landskap. Vi är förpassade att leva i och som vi är förväntade att gilla i alla lägen. Våran betongdjungel eller så kallade gallrade barrskog vi inte ser för att det är så jävla mycket träd i vägen. Jag vaknar plötsligt upp till ett liv, förväntar att bli en kugge i hjulet, blev en arbetsmarknadspolitisk åtgärd, så de sa att nu ska vi hitta ett spännande tidsfördriv. Till dig din dagdrönare, dagavlönade, jävla dagdrivare. Gå och sälj dig själv, din tid, ditt liv och din själsliga sinnesfrid till högstbjudande gris, även kallad arbetsgivare. Jobba måndag till fredag, 8-5. Och se till att jobba så inåt helvete att du är så slut när dagen är slut att du inte orkar ett skit när du väl kommer hem. Och sen när helgen kommer, fredag, lördag, supskallen till små bitar. Och sen när söndagen kommer är det bara att dra ut i kungens kurva och Ikea och konsumera bort din ångest. För vårt gemensamma öppna landskap är byggt av konsumtion och tystnad. Så det är bara att konsumera mera det som produceras utan att överhuvudtaget reflektera. Och för Guds skull, se till och håll käften. För det här är mitt landskap, min cell, vår gemensamma fångenskap. Det här är min själsliga revolution. Mitt författarskap, mitt skrivande, mitt vapen. Mitt enda fönster mot friheten att stå på scen. Min 3 minuters permission från galenskapen. Och bara för att vi oftast inte kan se alla de murar, de beväpnade vakter och den kontroll som finns överallt, så räknar de helt kallt med att jag ska säga att jag mår bra och trivs bäst på min öppna anstalt. Men det kommer aldrig någonsin att hända. Tack!